Jag heter Johanna Rytting-Kaneryd. Jag spelar i Tyres FF och är innermittfältare och är 16 år gammal. Jag började med att jag gick vidare till stadslag i Västmanland och fick möjligheten att åka till Halmstad på elitlägre. Sen var det några veckor efter elitlägre som jag fick reda på att jag blivit uttagen till första landslagssamlingen på Bosön. Jättehäftigt, första gången med landslag. Gud, man sätter på sig landslagströjan, var ju jättehäftigt. Jag hoppas att jag får fortsätta vara med på lägren och landskamperna ända fram till damlandslaget. Alltså, jag hoppas få vara med hela vägen. Genom en kontakt här hemifrån fick åka och provspela i Tyresö. Då var jag 14 år gammal och skulle precis fylla 15. Jag åkte dit och provspelade en helg. Någon månad efter fick jag veta att de ville ha med mig på ett träningsläger i Turkiet. Så vilket jag blev jätteglad över och tackade jag direkt till. Så fick jag åka med dit och efter det så fick jag kontraktförslag. Man har alltid tänkt på att jag ska spela med Marta och gud vad häftigt. Men att man faktiskt gör det när man är 16 år gammal. Eller 15 som jag var då. Det trodde jag aldrig. Jag flyttade i augusti förra året. Och hade inte egentligen tänkt så mycket på att jag faktiskt skulle flytta utan... Helt plötsligt var jag borta och det är klart det var jobbigt från att träffa sin familj varje dag till att träffa dem en, två gånger i månaden. Men jag har fått så mycket hjälp och stöd borta i Tyresö så det har funkat jättebra ändå. Men så fort jag får tid så åker jag hem. På helger där man är spelledig eller lov som nu, sommarlov, så åker jag hem så mycket jag kan. I had to leave you and go away, but I think about you every day. In the morning and in the afternoon, I wish that I could see you soon. And when I held you, I felt so fine. It was like there was nothing left on my mind. It was like Rockaway Beach in the month of June. Jag heter Dan Kaneryd och jag är Johannas pappa. Ända sedan barnsben så har hon sprungit med den lilla bollen framför sig och passade sin tvillingbror då. Så att här har varit fotboll. Ja, släppa iväg sin dotter till Stockholm, det är inte det lättaste heller då. Och det har varit många tankar om hur jag skulle ha gjort egentligen. Om hon skulle fått pendla och åka upp och träna någon gång då och då eller om hon skulle flytta upp dem, men vi har diskuterat det där jag och Johanna några gånger och Johanna kände själv att hon i en mognadsprocess hade hon. Så hon kände sig mogen för det där att åka iväg och testa på det där. Och, ja, det har varit tufft. Det har varit väldigt tufft har det varit. Man vill ju ha sina barn nära hela tiden. Och, men det har varit väldigt tufft. Och, samtidigt har det varit lärorikt för Johanna med att komma iväg och känna på det här att inte vara sin pappa nära jämt heller. Så att vi gör allt möjligt. Oftast åker vi iväg och spelar lite boll faktiskt. Och latchar lite och snackar lite samtidigt som vi passar den här bollen till varandra. För du blir ingen bra fotbollsspelare bara bra, och får bra eller passningar hela tiden. Du måste få dåliga passningar också och de bidrar jag med. Och det är de du lär dig spela fotboll med. Min familj har varit jätteviktig genom min fotbollsresa. Utan dem hade jag aldrig klarat det. De har stöttat och hjälpt mig jättemycket hemifrån. Och även varit uppe och kollat mina matcher när jag spelar. Och varit uppe och tittat på träningarna och alltid stöttat mig. Min dröm inom fotbollen är ju att komma så långt som möjligt. Alltså spela i A-landslaget och damallsvenskan och spela utomlands skulle jag jättegärna vilja göra. Om jag helt enkelt blir bäst. Alltså. Think about you every day, in the morning and in the afternoon. I wish that I could see you soon.